Ja, och nu blir det då pitstopp. Pitstopp Örnsköldsvik. Och vad ska vi ha med? Jo, vi ska då fylla på tändvätskan. Ska inte spolavätska. Nu kör vi. Ja, och det är japansk effektivitet. Här ser ni då det. Säsongens nya STCC-förare. Yes. Och vi idag kör Honda. Ja. Han har haft ett bra tempo på väg upp hit. Nu är vi uppe i Norrland och kolla vilken snygg bil vi har. Kolla, kolla, kolla. Vi har som är råd att gödsla med elektriciteten som är på ljuset här. Och Kryger har kört sig upp den. Flaggor. Han har fått upp den. Kolla. Det är inte riktigt Formel 1-känsla är det inte med. Kolla. Nu är det snabbt här. Slut. Har du hittat eller? Andrén. Andrén är den här killen. Han får inte till det riktigt. Jag kan öppna locket. Ja, här då. Hans igen. Oj, vad han spiller. Han har bänt till sig ibland. Jag går bort och stänger av tanken. Okej. Okay. Och det var allt från oss. Och vi ligger i ledning, självfallet. Hej då från Team Nippon.